Bok 2 29. 29. 29 Restauranda 1 På restaurangen 1 Masaboshmu? Är bordet ledigt? Är bordet ledigt? Menyn jag Kan jag få menyn, tack? Kan jag få menyn, tack? Ni edebilirsiniz? Vad kan ni rekommendera? Vad kan ni rekommendera? Bir bira isterim. Jag ska be att få en öl. Jag ska be att få en öl. Birma den jag ska be att få en mineralvatten. Jag ska be att få en mineralvatten. Birporta kan så är jag i Jag ska be att få en apelsinjus. Jag ska be att få en apelsinjus. Birkaffe jag ska be att få en kaffe. Jag ska be att få en kaffe. istället. Jag ska be att få en kaffe med mjölk. Jag ska be att få en kaffe med mjölk. Tjekka låsundutfan. Med socker, tack. Med socker, tack. Bir çay istiyorum. Jag skulle vilja ha en te. Jag skulle vilja ha en te. Limonocaj istjorum. Jag skulle vilja ha en te med citron. Jag skulle vilja ha en te med citron. Sötlig caj Jag skulle vilja ha en te med mjölk. Jag skulle vilja ha en te med mjölk är varma. Har ni cigaretter? Har ni cigaretter? är varma. Har ni en askkopp? Har ni en askkopp? Ateşiniz varmö? Har ni eld? Har ni eld? Cetalumeksik? Jag har ingen gaffel. Jag har ingen gaffel. Jag har ingen kniv. Jag har ingen kniv. Kashu Jag har ingen sked. Jag har ingen sked. Book two. Trettio. Trettio. Restauranda 2 På, På restaurangen två. Bir elma suyu lütfen En äppeljuice tack. tack Bir limonata lütfen en lemonad, tack. En läsk, tack. Bir suju, En tomatjuice, tack. En tomatjuice, tack. Bir kader, Jag skulle vilja ha ett glas rött vin. Jag skulle vilja ha ett glas rött vin. Bir kade, isterim. Jag skulle vilja ha ett glas vitt vin. Jag skulle vilja ha ett glas vitt vin. Bir chiche, champagne isterim. Jag skulle vilja ha en flaska mousserande vin. Jag skulle vilja ha en flaska mousserande vin. Balik sever misin. Tycker du om fisk? Tycker du om fisk? Sör eti sever misin? Tycker du om nöt kött? Tycker du om nöt kött? Domuz eti sever misin? Tycker du om gris kött? Tycker du om gris kött? Etcis bir şey istiyorum. Jag skulle vilja ha något utan kött. Jag skulle vilja ha något utan kött. Bir istiyorum. Jag skulle vilja ha en grönsaksstallrik. Jag skulle vilja ha en grönsaksstallrik. Uzun sürmeyecek bir şeyler istiyorum. Jag skulle vilja ha något som inte tar lång tid. Jag skulle vilja ha något som inte tar lång tid. Bunu mı Vill ni ha ris till? Vill ni ha ris till? Bunu mı Vill ni ha nudlar till? Vill ni ha nudlar till? Bunu Vill ni ha potatis till? Vill ni ha potatis till? Bunun lezzetini beğenmedim. Det där tycker jag inte om. Det där tycker jag inte om. Yemek soğuk. Maten är kall. Maten är kall. Bunu sipariş etmedim. De där har jag inte beställt. Det där har jag inte beställt. Kitaplara bakmak ve en yeni versiyonu indirmek için www.book2.de'yi ziyaret edin. Book 2 31 31 31 Restoranda 3 På restaurangen 3 På restaurangen 3 Bir ordö sev istiyorum Jag skulle vilja ha en förrätt Jag skulle vilja ha en förrätt Bir salata istiyorum jag skulle vilja ha en sallad. Jag skulle vilja ha en sallad. Bir çorba istiyorum. Jag skulle vilja ha en soppa. Jag skulle vilja ha en soppa. Bir tatlı istiyorum. Jag skulle vilja ha en efterrätt. Jag skulle vilja ha en efterrätt. Kremalı dondurma istiyorum. Jag skulle vilja ha en glass med vispgrädde. Jag skulle vilja ha en glass med vispgrädde. Meyve veya peynir istiyorum. Jag skulle vilja ha frukt eller ost. Jag skulle vilja ha frukt eller ost. Kahvaltı yapmak istiyoruz. Vi skulle vilja äta frukost. Vi skulle vilja äta frukost. Öl ije mi Vi skulle vilja äta lunch. Vi skulle vilja äta lunch. Akşam iemi istirus. Vi skulle vilja äta middag. Vi skulle vilja äta middag. Kavvaltode, ne ystersinis? Vad vill ni ha till frukost? Vad vill ni ha till frukost? Marmelat ve ballu Småfranska med marmelad och honung. Småfranska med marmelad och honung. Sossisli ve peynirli tost? Rostat bröd med korv och ost. Rostat bröd med korv och ost. Bir Ett kokt ägg. Ett kokt ägg. Bir Ett stekt ägg. Ett stekt ägg. Bir omlet. En omelett. En omelett. Lütfen bir En yoghurt till tack. En yoghurt till tack. Lütfen biraz daha Mer salt och peppar, tack. Mer salt och peppar, tack. Lütfen bir bardak su Ett glas vatten till, tack. Ett glas vatten till, tack. Book 2 32 32 32 Restoranda 4 På restaurangen 4 På restaurangen 4 Ketçaplı bir patates kızartması En pomfrit med ketchup. En pomfrit med ketchup. Tane de Och två med majonnäs. Och, två med majonnäs. Tane de sosis. Och tre stekta korvar med senap. Och tre stekta korvar med senap. Ne tür sebzeleriniz var? Vad har ni för grönsaker? Vad har ni för grönsaker? Fasulyeniz var mı? Har ni bönor? Har ni bönor? Karnabaharınız var mı? Har ni blomkål? Har ni blomkål? Majs är mig isär. Jag äter gärna majs. Jag äter gärna majs. Salatalik är mig isär. Jag äter gärna gurka. Jag äter gärna gurka. Tomatess är mig isär. Jag äter gärna tomater. Jag äter gärna tomater de prasa sever misis? Äter ni också gärna purjolök? Äter ni också gärna purjolök? Sizde lahanatushus sever misis? Äter ni också gärna surkål? Äter ni också gärna surkål? Sizde mercimek sever misis? Äter ni också gärna linser? Äter ni också gärna linser? Sänder havocsever misin? Äter du också gärna morötter? Äter du också gärna morötter? Sänder broccolisever misin? Äter du också gärna broccoli? Äter du också gärna broccoli? Sende Äter du också gärna paprika? Äter du också gärna paprika? Sådan sävman. Jag, Jag vill inte ha lök. Jag vill inte ha lök. Jag vill inte ha oliver. Jag vill inte ha oliver. Man tar Jag vill inte ha svamp. Jag vill inte ha svamp.